som beskriver mig. Spontan, rastlös och jävligt dampig. Alltså jag har verkligen ADHD deluxe. Alltså mitt liv går i 100 km stäm på 24-7. Jag är verkligen en romantiker. Jag älskar att uppvakta tjej med rosor, choklad, alltså fina så här. Så man kan köpa så här på stånd typ man är utomlands, såna fina så här isbjörnar och sånt här. What? I don't understand.